välkomna till ett nytt avsnitt av Heavy Metal Hiking. Idag ska vi kolla på en kniv från tyska Schnitzel. Schnitzel gick tidigare under parollen Schnitzel Gears for Kids. Men det verkar man ha släppt lite nu. Och nu är det mer Schnitzel Knives and Gear, tror jag. Det här är i alla fall deras tredje kniv, tror jag. Deras första var en barnkniv som heter Uno, eller Un. Deras andra var en ungdomskniv som heter Du. Och det här är deras första vuxenkniv som heter Tri. Från tyska Schnitzel alltså. Tidigare Gears for Kids, nu Knives and Gear. Schnitzel Tri är en 22,3 cm lång kniv. Har en bladlängd på 10,4 cm och bladtjockleken är 4 mm. Handtaget är 11,9 cm då. Stålet är ett svenskt 14C28N stål. Som är lite svärtat då. Ett helt okej stål i budget mellanklassen. Ja, det är inte mitt favoritstål, men har ganska god renommé om man säger så. Så helt okej i den här prisklassen. Man får med en trevlig Kydex-slida med dangler. Ingen rattel. Som sagt, dangler, det gillar jag, men den här är väl lite olycklig med den här som gör att kniven inte hänger rakt när man går med den, tyvärr. Men en helt okej slida, absolut. Och som synes så hänger sig slidan snett. Det spelar ingen roll egentligen, men lite irriterande. Handtaget är ju i G10, ett material jag gillar. Det har förvisso avfasade kanter, men är ganska fyrkantigt ändå. Men erbjuder ett helt okej grepp tycker jag. Inte det bekvämaste jag hållit i, men funkar. Den här lite kraftiga jimpingen här uppe är också ganska trevlig faktiskt. Helt okej. Jag har ju storlek 10 eller möjligen 11 i handskar och det funkar uppenbarligen bra. Täljmässigt tycker jag att den sköter sig helt okej. Det är ingen fantom, men helt okej, absolut.
utan att vara något speciellt så är den väl helt okej att batonna med i alla fall. Eller batonga. Men ja. Okej. Liten böjning på spetsen. Kanske inte optimalt. Den böjda spetsen. När det kommer till feathers är det här uppenbarligen en kniv jag inte alls kommer speciellt bra överens med. Jag tycker att den är svår arbetad. Det är ändå ganska snällt trä. Som synes så för mig så antingen hugger den in för mycket eller så blir det inte alls. Mycket myror här. Ah. Matmässigt tycker jag väl att den är helt okej. Kanske den är långt ifrån fantastisk, men har ju i alla fall någorlunda tjockt blad, och det tycker jag att den sköter sig hyfsat. Lite begränsad sjöbräda här.
Funkar hyfsat att skrapa med den i alla fall. En ganska vass rygg. Det här tycker jag skötte sig bra på. Ja, den är ingen dröm att köra med ferrorod. Visst kommer det lite gnister, men det är ganska hårt och det är inte så jättemycket. Så, gick lite bättre. Ja, visst kastar den lite gnister, men ja, den är lite ojämn om man säger så. Oj. Oj. Ja. Ja. Tyvärr får jag väl konstatera att Tri från Schnitzel är lite av en besvikelse. Den har ett schysst pris och det är ju hyfsade material faktiskt, och den känns
väl tillverkad om man säger så. Men för mig tycker jag inte att den riktigt funkar riktigt som jag vill att en kniv ska funka. Det är ju en fråga om tycke och smak naturligtvis. Att spetsen böjde sig så väldigt lätt tyder ju på att den är lite mjukt härdad också. Det känns inte så där jättebra. Det var en kniv jag trodde ganska mycket på faktiskt, men jag har använt den ett tag nu och inte riktigt blivit vän med den. Tyvärr. Jag vet att deras barnknivar har fått bra recensioner. Kanske var det här ett olycksfall i arbetet. Jag vet inte. Men ja, det här är inte en kniv jag skulle rekommendera. Och med de orden så tackar jag för mig för den här gången. Och hoppas att vi syns igen nästa gång i skogen. Hej då! Fåfängt försök att böja tillbaka spetsen slutade så här. Det hade man ju naturligtvis kunnat räkna ut att det skulle gå så, men ja, så är det. Fick lite sol i alla fall.